ett rikare liv för mig. Idag är jag 35 år. Jag har provat en hel del olika yrken. För cirka 10 år sedan så bestämde vi, vår familj, att vi skulle prova på det egna entreprenörskapet, starta eget. Vi har haft möjligheten att misslyckas och därför är vi idag hyfsat framgångsrika. Vi känner att det vi gör är roligt. Vi känner att det finns möjlighet för oss att misslyckas. Vi är kreativa. Vi känner passion för det vi gör. Så önskar jag att Sverige var för alla.